Låt oss säga att när du valde hur stor hårddisken skulle vara på din virtuella maskin så tog du i lite för lite och du kommer nu i en situation där du försöker installera någonting och det står No space left on device. Det vi behöver göra är att göra hårdisken helt enkelt lite större. Jag tänkte vi skulle ta och gå igenom hur vi kan ta och i efterhand fixa i ordning en disk som är lite större. Större. Som synus så är hårddisken jag använder 4 gigabyte stor vilket täcker alla behov i kursen men låt oss säga att 4 är för lite. Jag behöver plussa på den här till 6 gigabyte bara som ett exempel. Genom kursen kommer 4 gigabyte att räcka alldeles strålande men som sagt vi behöver ha lite mer i alla fall i mitt exempel. Om du har mindre än 4 gigabyte så kan du lyssna på mig och sätta 4 gigabyte vad det lider och om du har mindre än 4 gigabyte då tycker jag du tar och hänger med. Vi ska skapa oss en lite större partition och det vi gör först och främst är att vi i Google söker på Gparted för att få tag i Gparted.org. Det vi vill ladda ner är Gnome Partition Editor. Väl där så klickar vi på download, scrollar ner lite grann och hittar en Geparted Live. Och så ett versionsnummer, troligtvis något annorlunda när du kör det här. i686. Spelar inte så stor roll om vi tar den här eller AMD64. Vi tar i686 versionen, klickar på den där och kommer till nedladdningen. Sådär! Under tiden som nedladdningen håller på där i bakgrunden så ska vi ta och berätta nu att vi vill använda oss av lite större hårddisk. I Virtualbox går jag under File, Tools och letar efter Virtual Media Manager. Startar Virtual Media Manager. Markerar hard disk och här finns då namnet på den disken som jag använde till min server. Det kommer att finnas kanske några olika stycken VDI-diskar här men den du vill ha är den som har ett namn som påminner om din virtuella dator. Här står det dessutom hur stor hårddisken är för tillfället. 4 GB stor är den. Som sagt, om du har 4 GB så är det allting är bra. Om du har mindre än 4 GB så vill du nog skriva in en 4 här. Jag vill plussa på så att det blir någorlunda lika. Jag sätter att min ska vara 6 GB, det vill säga jag ska göra min hårddisk 2 GB större. Jag trycker på Apply-knappen. Sådär, nu kan jag ta mig tillbaka till min virtuella maskin. Nu vill jag skapa mig ett diskutrymme som gör att jag kan använda de här ytterligare 2 gigabyterna som jag skapade mig. Om jag startar maskinen nu så kommer den vara den gamla storleken. Det är några saker till vi behöver öva. För att fixa i ordning det här så behöver jag starta ett partitioneringsprogram och det kör jag som en live-disk. Det var det här G-partet som jag precis laddade ner. På min virtuella maskin som jag vill ändra storlek på trycker jag på Settings. Jag går till Storage. Klickar på IDE Controller där det står Empty. Klickar på den en gång. Det här är min CD-läsare. Jag får upp en filbläddrare genom att trycka på den där blåa ikonen och säger Choose a disk File. Nu väljer jag den live-cd med Gparted som jag precis laddade ner så jag markerar den och trycker på öppna. Se till att live-cd är i bockat och med allt färdigt trycker jag på startknappen. Jag vill kunna se ordentligt så under settings så tar jag och trycker på display och så ser jag till här att min zoomnivå är Någonstans 150-160 procent, lite beroende på hur närsynt man är. Okej-knappen okay och jag trycker på start. Ingen headless-start utan bara startknappen. Nu botar vi upp min virtuella dator på en extern live-skiva som vi har. Jag väljer det översta valet, Gparted Live, så jag trycker på Enter. Att starta upp min virtuella dator på en live-skiva det tar någon minut ungefär. Det bara att vänta på att det ska bli färdigt. Nu kommer några frågor. Jag trycker bara på Enter på alla de här frågorna. Det spelar inte så stor roll vad jag skriver nämligen. Vilket språk vill jag ha? Engelska blir bra. Jag trycker på Enter. Videomod. Jag trycker på Enter. Så tre snabba Enter i rad så kommer vi förbi det här steget och Geparted fortsätter att ladda. Så här ser det ut när vi har botat upp vår virtuella maskin på liveskivan Geparted. Jag vill köra Geparted så jag trycker på ikonen just för Geparted. Observera nu att det tar oftast en liten stund från det att jag tryckt på ikonen till dess att programmet startar igång. Du behöver inte trycka sju gånger extra. Det räcker gott och väl med en gång. Men som sagt, vänta lite grann. Det tar en liten stund. Sådär, där kommer programmet igång. Här kan jag då grafiskt se hur saker och ting står till. Här har vi min vanliga eh, hårddisk. Det som är här borta, unallocated 2 GB, det var de här nya gigabiterna som jag skapade till min hårddisk. Om jag vill kunna lägga till de här 2 gigabytarna till min vanliga hårddisk som heter Dev SDA1 vore det trevligt att bara dra och släppa. Men det går inte. Det är några andra steg som vi behöver göra. Vi markerar SDA2 som är min extended volume. Högerklicka på den och säger resize move. Jag börjar med att säga align to och välja none. Därefter kan jag helt enkelt säga att eh, free space efteråt ska vara noll. Så jag markerar den och säger en nolla. Jag trycker därefter på Tab så att de nya värdena fylls på. Jag ser nu att den nya storleken har blivit avsevärt större. Jättebra! Jag trycker på resize move. Nu läggs det till ett jobb i listan. Saker som ska göras när jag sedan är färdig med allting. Nästa steg, nummer två, är att flytta den röda delen som är min Swap-partition längst bort till höger i den här. För att göra det så markerar jag den här SDA5, Linux swap, Högerklicka på den och säger resize move. Det första jag gör är att välja i den här listan Align to None och därefter kan jag ta tag i den här röda och helt enkelt flytta den längst bort till höger. Jag ser att den är längst bort till höger därför att det står Free Space Following 0. Sådär, nu har jag flyttat den längst till höger. Jag trycker på resize move. Det kommer upp en ruta som säger att det kan vara farligt att göra det här. Jajamensan, jag vet. Jag trycker på OK. Så där. nu har vi flyttat partitionen längst bort till höger. Nästa steg är att förminska Extended-partitionen så att det blir free space mellan här. Jag trycker på SDA2 som är min Extended-partition. högerklickar och säger resize move. Align to Nun i vanlig ordning och jag tar nu tag i handtaget och drar så långt jag kan ditåt. Jag ser att jag har kommit maximalt därför att det står Free Space 0 och Free Space Preceding antagligen 2048 eller något liknande. Det viktiga är att jag har dragit handtaget så långt åt höger som det går. Jag trycker nu på Resize Move igen. Sådär, nu har vi fått det lite mer som vi vill ha det. Den alla unallocated utrymmet finns emellan min vanliga hårddisk och min extended hårddisk. Nu kan jag på SDA 1 högerklicka, resize move och jag kan nu dra i... Börja med att trycka på den där Align to none och jag kan nu dra i handtaget så långt åt höger jag kan. Så långt åt höger som möjligt. Jag ser att det står Free Space Following 0. Resize, move igen. Nu ser det ut precis som jag vill ha det. Jag har tre stycken partitioner, en ext 4 partition en Extended och en Swap. Nu har jag gjort alla förändringar som jag vill göra. Jag trycker på den gröna bocken för att säga Apply All Operations och jag väljer Apply. Det som händer nu är att Geparted kommer att se till att resiza alla mina hårddiskar och flytta om dem precis som jag ville ha det. Nu är vi färdiga med det. Jag trycker på Close-knappen. Allting ser bra ut här så jag kan trycka Geparted och Quit. Jag kan stänga av den här webbläs, eller förlåt, jag kan stänga av den här eh, virtuella maskinen nu genom att bara trycka på krysset. Det här är ju inte en eh, riktig eh, hårddisk som jag kör på. Det är ju en live-cd så därför kan jag bara trycka på krysset och säga Power of the Machine. Okej. Okay. Jag har nu förstorat hårddisken. Vi kan väl se hur det fungerar. Jag trycker på startknappen i min maskin. Så nu startar vi alltså upp min vanliga Debian-server. Förlåt, jag gjorde ett litet misstag. Jag tar och stänger ner den igen. Power of machine. Vi vill ju inte starta på CD-skivan så med min maskin vald trycker jag på Settings, Storage, Markerar där det står Geparted live, den skivan vill jag nu mata ut så jag trycker på den blåa knappen och Remove disk from virtual drive. Det betyder att jag helt enkelt tar ur CD-skivan ur CD-släden i datorn och jag kan trycka på OK-knappen OK och start. Jag ser nu att det är min vanliga dator som startade igång min vanliga virtuella maskin och när den har kommit igång så ska vi titta hur det står till med diskutrymme på den. Sådär, maskinen är igång. Jag loggar in som rot med lösenordet superhemligt. Jag är nu inloggad. Nu kommer det spännande momentet. Hur mycket hårddisk har jag? Jag skriver df h. DF-H rapporterar att sta 1 som är min vanliga hårddisk, den hårddisken som alldeles nyss var alldeles full. SDA 1 har numera en size på 5,5 gig plus de här 500 megabyte som var till swaputrymme. Den nya hårddisken som jag har är 5,5 gigabyte stor och jag använder avsevärt mindre utrymme och det finns mer utrymme ledigt på den. Ljusprocenten är just nu 35 och jag har lyckats med manövern att göra en större hårddisk på min virtuella maskin, vilket var exakt vad jag hade hoppats på. Jag heter Christian och jag tackar för mig. Hej!